Ja, är det problem i himlen så kanske det är bättre att tillbringa en tid i havet, åtminstone nu på sommaren. Jag ska lära att bygga en undervattensbåt. Ni kan inte åka i den själv, men ni kan nog ha rätt kul med den. Ska börja med propellern. Det här brukar finnas i varje hem. Här har man i tvättmedel och så lägger man det här i tvättmaskinen och så kör det runt och sprider tvättmedlet i tvätten. Men om man klipper ut av den här tyghättan och det sitter fyra plastgrenar under här. Ja, vad blir det kvar? Jo, det blir en perfekt propeller. När man ska ha den här propellern nu så kan man ta en sax eller en avbitartång och så klipper man ett par skåror tvärs över mitt emot varandra på det här viset, va. Och jag har förberett det. Det ska helt enkelt vara så att man ska lägga ner en tråd där så småningom. Det här är en vanlig engångs... Nej, det är inte. Det är kanske en returflaska eller engångsflaska. Det spelar ingen roll, för ni håller ju reda på den i alla fall, så den kommer inte ut i naturen. Och den har jag gjort ett hål i botten på. Ett litet hål och dragit in en gummisnod. Och så har jag låst gummisnoden så inte den kan gå in med en spik där. Och sen på andra sidan i korken har jag också gjort ett litet hål rätt in. Sen har jag skaffat en pianotråd. Det här är en rätt så tunn pianotråd. Och så har jag böjt en liten hak på pianotråden i ena änden. Och så får man börja. Så stoppar jag ner den i flaskan. Så försöker jag få tag i gummisnoden med den där kroken nu. Jag lyckades mig. Så spänner jag upp den lite grann. Så trär jag över kapsylen som jag ju har hål i över tråden. Så. Och så skruvar jag fast den med andra handen där så att den sitter på flaskan. Sen har jag en liten bricka, kan vara metall eller en plastbricka som jag släpper ner över. Och en liten träkula eller plastkula med hål i, sådana som man gör halsband utav också, sätter över. Och så tar jag propellern och sätter dit. Och sen så tar jag då alltså tråden här nu då, drar upp gummisnoden en bit och så viker jag den här. Ordentligt åt ena sidan så. Och så viker jag även över den åt andra sidan. Ett ordentligt övervik där så att... Och så trycker jag ihop den där lite grann där också så. Och sen så kan jag klippa ut av den. Kan ni få se snart så sitter den i... Jag ska hålla ner och visa för er. Så sitter den i de där skårorna jag gjorde där innan. Och nu har jag fått själva maskineriet klart på den här båten. Jag har gjort en som jag kommer lite längre med färdig här. Och där sitter det på samma vis, sitter kulan under. Den passat in nu så att den sitter rakt där. Och sen har jag satt på med hjälp av två gummisnoddar. En liten frigolitbit på ovansidan och en järnbit på undersidan som får båten neråt. Och sen fyller jag då ubåten, precis som en riktig ubåt av vattentankar, så fyller jag den här delvis med vatten. Så det har blivit lagom mycket i. Och sen för att ladda motorn så drar han den mot ett bord. Ju mer man vevar upp gummisnoden, ju starkare motor får man. Det är alltså en gummimotordriven farkost. Och precis som en ubåt ska kunna gå ljudlöst så går den här ljudlöst i vattnet. När jag sen sätter ner den och så släpper jag gummisnoden och så tuffar den fram med hjälp av propellern. Nu blir det mer motstånd i vattnet så propellern går långsammare och driver farkosten framåt. I hikeboken så finns det naturligtvis en beskrivning. Den finns på sidan 6 och sidan 7. Och här ser ni tillverkningen ända från propellern och hur den här brickan ska ligga och plastkulan ovanpå kapsylen. Och hela konstruktionen av båten tills den så småningom är klar, hur man startar motorn och... hur järnskenan ligger under för att styra upp båten då under vattnet. Lycka till, man får kanske experimentera lite grann.